Lars, detta är det allra heligaste då, eller? Det här är omklädningsrummet. Ja. Här är alla våra gamla och yngre spelare. Till min fördel när jag pratar med dem och de går och gnäller över en vrickad fot eller något, så kan jag ju säga dra igen och börja springa istället. Det har jag fördel med. Sen tror jag nog att jag tror att jag har ändrat deras sätt att se på att det kan gå fort, va. Det kan hända vem som helst, så ta vara på det du har nu. Och det är väl det som jag har lärt mig mest, att man tycker liksom, jag har ju tränat hela livet, gjort allting man ska göra för att ha ett sunt liv då. Alltså, pang puff, så är man mitt i helvetet liksom. Så där tror jag att jag kanske får dem till att tänka lite annorlunda, just det här med att när man är väl på plan och det här är, man, vi älskar ju det här, ta vara på det då. Gå inte bara ut och avverka en träning, utan gör det bästa av det. Njut. Ja, precis. Go, go, go! Hur skulle du vilja beskriva Claes Ingesson? En hjälte rakt igenom egentligen. Bara genom att han dyker upp här trots sin sjukdom och sin trötta kropp, så inspirerar ju det oss till att slita ännu mer. Och de problemen vi har är ganska små i jämförelse, och det inspirerar bara oss att göra ännu mer. Han är en otrolig kämpe som kommer hit och liksom gnäller aldrig över att det gör ont eller att han inte kan göra vissa saker som man är van att ha gjort innan, så att det får man ju också en inspiration av liksom. Det är ju otrolig fighter, men det får jag nog att vilja gå ut och visa att man vill ju verkligen kämpa för honom och för de andra ledarna också, för den delen. Den cancer jag har, han går ju in på skelettet och så äter han ju upp skelettet, så jag får ju, ja, det blir ju poröst skelettet kan man ju säga. Sen tar ju det där ett tag innan det ska stelna och det ska byggas upp igen. Men nu har jag haft det 3 gånger nu då, fram och tillbaka, så jag har ju aldrig hunnit bygga upp det. Så att man är som ett chips ungefär i skelettet. Men kommer skelettet att bli hårdare? Så det här är en process alltså? Så äter ju du medicin. Vet att det kommer att bli bättre? Ja. Så äter jag ju medicin för det där med då, så att det kommer ju. Men vad jag skulle behöva göra är ju liksom jobba upp musklerna och alltihopa där då. Men det tar ju tid, och så är man ju inte så jäkla, man är inte som förr. Det är inte det att man gör det varje dag. Men nu sitter du i rullstol. Ja. Kan du gå eller? Nej, inte nu. Ber i knäna eller musklerna, och enligt mig i alla fall så är det ju muskler och senfästen och sånt som tror jag är inflammerat. Så att fort jag sätter tryck på knäna och så får jag så jävla ont då. Mm. Men så här känner jag ingenting. Nej. Ja, men vi som har följt dig som spelare, och du var ju kämpen och den som aldrig slutade springa på något sätt. Nej. Och som hade den där kämpaskallen på något sätt. Liksom. Och hur mycket har den hjälpt dig under de här åren sen du drabbades av cancern? Och liksom, hur mycket jävlar anamma har du haft i huvudet under den här tiden? Jag tror inte det var någon... Eller, jag tror första året... Då tror jag inte den kom fram så mycket. Däremot sista 4 åren, då tror jag nog att det har varit tillbaka till det här som jag hade på plan. Första året så tror jag, eller framförallt första 4 veckorna, då var det bara ett stort kaos. Då var man ju livrädd. Och i och med att cancer är sånt laddat ord, så blir det ju att man, ja, det är någon vecka och sen är det gräva och sen är det färdigt. Och då blir det ju det här, vad ska jag göra med familjen, vad ska hända och alltihopa där. Och sen kommer man ju till ett läge, och så var jag i alla fall då, att man tror ju liksom, eller man vill ju visa att men det är lugnt, jag fixar det. Va? Så länge det var folkhållsen då, så var man ju liksom stormannen. Sen när det var tyst på avdelningen och det bara var någon syster som kom in då och då. Då hade man ju 100 grejer i huvudet, så man sov ju liksom ingenting. Så det var stålmannen på dagarna och en liten bebis, höll jag på att säga, en liten kille på nätterna. Så kom man ju till ett läge där man inte orkar mer. Men jag tror också att man måste ner dit så långt så att man
väljer. Att, ja, antingen så skiter jag hit och då går det åt helvete. Då. Eller så tar man tag i det. Och det var väl det som var grejen, tror jag, att jag kom så långt ner. Och när man då hade umkat sig själv och tyckte att fast jag är bara 40 år, jag har inte gjort någonting och alltihopa där. Så kan jag inte, ja, någonting måste man ju göra. Då först förstod man ju liksom att, nej fan, nu får du ta tag i det, nu kan vi inte ligga här med. Och då tror jag alla, oavsett om man har vinnarskall eller inte, får det. Sen är det nog det jobbiga än och efter ett år. Att dra vidare när det går upp och du, ja, nu är jag fri, va. Och så kommer det igen då. Och sen nu är vi fri igen och så kommer det igen. Där tror jag att jag kommer in mer. Att man ja, har det här lilla extra då. Mm.